Här har ni två utav deltagarna i årets Så mycket bättre! Eller hur? Jag tog i där. Ja, men här har ni dem. Molly Hammar. Och titta där, under den snygga hatten, Olle Jönsson. Välkomna. Välkomna. Tack snälla. Och grattis till en förhoppningsvis härlig sommar på Gotland. Ja, det ska bli otroligt. Wow, vad roligt. Vad är känslorna nu när det är ute och det är klart och ni ska vara med på det här? Vad säger du, Olle? För mig är känslan att nu kan jag trä på mig träfracken. Träfracken. Jaha. Nu är liksom, nu tycker jag att jag har gjort allt som jag aldrig skulle kunna tänka drömma. Jag har drömt om det här sen det drog igång. Det här Så mycket bättre jag tänkt att... Tack. Tänk om man skulle kunna få frågan. Alltså man ska se det här liksom som pricken över ito, ja, jag tycker i din karriär. Alltså jag har varit med i Melodifestivalen, jag har varit med i allt man kan tänka sig. Så det har fått med det här. Men det kommer säkert att bli kämpet. Alltså. Det kommer säkert att bli att man har många blickar på sig. Och jag vill ju det ska bli liksom så att folk känner att det här är Olle Jönsson. Va? Och, yeah. Det finns ju en del att bita i det. Ja, verkligen. Ska vi ta och gå igenom ledtrådarna då? Vi har ju haft några då som vi har kunnat presentera i det här programmet då. Om vi börjar med dig, Molly, då, så var det en idolskylt där. Tävlade i Idol 2011, ja. Kom på en fjärde plats. Dubbat och gjort alltså, rösten då till Nala i nyversionen av Lejonkungen. Jajamän. Mm. Och sen så har du då uppträtt med Silvana Imam i Så mycket bättre. Och då snackar vi år 2020. Mm. Vi kan väl kolla på ett litet klipp. Ja. Lägger upp på din story. Jag tappar förståndet, blir galen. Skicka tunga emojis. Ska du komma förbi eller? Du är en mil från mig. Hey. Tror du att han bryr sig? Där och värmt upp. Verkligen. Huset lite grann. Mm. Det är mitt. Okej, nästa artist då. Där hade vi följande ledtrådar. Ja, Olle Jönsson då. Ska vi börja med bandet? Lasse Stefans. Mm. Du har varit en sångare där väldigt länge. Och så hatten. Ja. Du har väl nästan alltid en hatt på dig. Och den du har den är speciell, eller hur? Den heter Roadkill. Den är nämligen gjort av djur som de har hittat längs Route 66. Så där är... Lite obscenta grejer, bland annat en tvättbjörnspenis som sitter mitt uppe på. Och där är ett skallormsryggrad och där är lite allt möjligt. Så att, och jag började med hatt när håret började försvinna. Så istället för att skaffa paradyk så skaffar jag hatt istället. Så blir det main source paradyk liksom, så folk känner inte igen mig och går utan hatt. Ja, du är stil i den. Tack, tack. Och så sista ledtråden då, Kristianstad. Kristianstad, ja. Det är där du bor. Ja, och det lämnar jag aldrig. Underbart. Men Molly, du hörde Olle berätta liksom att han har drömt om pricken över i:et och sådär. Du är lite yngre. Har du drömt? Vad menar du? Har du drömt om att vara med i det här programmet? Ja, men alltså, jag är jävligt glad att du säger att du är glad för det här. För att det är klart att det har varit en dröm för mig också. Jag har kollat på det här programmet sedan jag var hur liten som helst och bara suttit och drömt om att få vara med någon gång. Liksom. Och jag har också rötter från Gotland. Jag har hängt mycket på Grugåsen. Liksom mina föräldrar som har spelat där och så vidare. Så att, det känns fantastiskt att få komma dit och så visa vem jag är. Jag har varit med i ganska många popularitetsprogram i mitt liv. Men aldrig riktigt så här fått diktera eller så här visa vem jag är på riktigt, tror jag. Utan det känns som att andra kanske har bestämt det. Men nu har jag kommit ur puberteten och, liksom och är redo att ta på mig en hatt, kanske. Jag tror du har drömt lite om mig, kanske. Jag har drömt jättebra om dig, faktiskt. Ja, men efter den här sommaren kommer du också ha en sån här tvättbjörnspenishatt. Ja, absolut. Du måste göra... Du får göra den till mig. Men vad tror ni att ni kan lära av varandra? Ni representerar ju två helt olika musikgenrer. Verkligen. Man ska gå in med det med öppet sinne, tror jag. Inte vara rädd och inte framförallt inga skygglappar. Mm. Det tycker jag är väldigt viktigt i den här branschen. Alla artistbranschen. Titta åt sidorna, ha lite vision, liksom split vision. Mm. Så tror jag att det kan bli väldigt bra det här faktiskt. Ja, men precis, både musikaliskt och livet typ. Kunna få prata kollegor sinsemellan. Precis. Oh.
så sköna vi ska bli. Nu är ju inte alla, nu är inte alla presterade, för ni är de två första. Men ja, är man redan ny i arbetet med att skapa, så att säga? Absolut. Skapandeprocessen har börjat. Ja. Hur går det? Sådär. Jo, det går bra. Det går bra, men jag är liksom både, jag är livrädd och överlycklig på samma gång. Det är en sjukt intressant process. Jag är inte så, om man ska säga så här, jag är inte så orolig för det jag kan göra, för det kan jag ju påverka själv. Men när jag sitter där vid bordet och de ska göra någon Lasse Stefans låt, då blir jag lite mer, tänkte jag, tycker jag om det här liksom, alltså, att det tror jag jobbar, för det, jag kan inte påverka det dog. Jag kan bara sitta där och tycka, ja, det här. Alltså, vi har ju spelat in 800 låtar, så det finns ju lite grann att välja på. Och jag vet inte alls vad de kommer att välja. Är det 800 låtar? Shit, wow. Det är bara att börja välja nu. Det är ungefär 700 mer låtar.